Hörni, jag vet det är mycket att tänka på när vi spelar golf. Och det är helt okej. Men det bästa tipset jag kan ge dig är faktiskt att vara snabbare. För den typen av spelare jag precis visade dig, det är lätt att hamna där. Och jag tror det förstör våran score. Vi drar med en gång. Välkommen till MXP Golf, hörni. Mike Persson här. Och kanske det snabbaste tipset jag kan ge dig till att bli bättre, ännu snabbare, är att bli snabbare när du ska slå. Vad jag menar med det är att processen som jag har när jag kommer fram till en boll, framförallt när jag är ute på banan, skulle jag säga för de flesta klubbgolfare är ganska enkelt att förstå. Ju snabbare jag är från det att jag tagit mitt beslut tills att jag slagit bollen, desto bättre kommer det att gå. När vi börjar prata om för beslut är okej, vilken klubba ska jag använda? Vart ska jag sikta allt det här? Men när jag väl går fram till bollen för att göra mig redo, ju snabbare jag kan komma till skott och faktiskt få iväg bollen, ju lättare kommer det för mig att vara mer repeterbar och slå ett bättre slag. För vad är det som händer egentligen? Ja, men det är klart att jag kan stå här borta och övningssvinga och känna in vad det är. Som sagt, jag bestämmer att jag ska sikta alla de här delarna. Men när jag väl ställer mig över bollen, ju längre jag står här, ju mer hinner jag fundera. Ju mer jag hinner fundera, ju mer hamnar jag i fel hjärnhalva och därigenom kommer jag försöka styra mycket mer vad jag gör med tekniken. Jag blir osäkrare, jag står och funderar och det känns som att jag skapar kontroll eftersom jag kanske går igenom min checklista eller vad det nu är. Medan det jag faktiskt gör är att skapa mer okontroll, mer saker som kan gå tokigt. I alla fall av min erfarenhet. Och på så vis kan det hända väldigt mycket olika saker. Om du jämför det med mig. Jag, när jag slår ett golfslag. Självklart peggar jag upp bollen. Det är ju ett första beslutet. Därifrån backar jag ifrån. Jag övningssvingar en gång för att hitta min känsla. Där är jag. Backar ifrån igen. Dubbelkollar vart jag vill slå bollen. Ställer upp mig. Klubbar över bollen. Kikar mot mitt mål. Jag brukar göra det ett par gånger. Härifrån. Ner till bollen. Och sen så fort som bara möjligt smäller jag iväg boll. Och framförallt från ett klubbhuvudet är vid bollen är det dags att köra så fort det bara går. Själva processen när jag ställer upp, den kan ta lite, några sekunder till. Men ju snabbare processen är ifrån att jag går in i mitt slag, det vill säga från det här läget tills det att jag har slagit. Desto lättare kommer det vara för dig att bli mer repeterbar och faktiskt slå bättre golfslag. För vi behöver inte fundera så mycket. Vi vill ju faktiskt komma åt över bollen, men vi kommer åt det att tränat in. Precis som att du hade sparkat en boll eller kastat eller vad det nu är. Du vill mer reagera på läget. Och ju mer vi står och funderar, ju mindre reaktion kan det bli och ju mer försöker jag styra vad som händer. Så, hörni. Ha lite koll på hur lång tid det tar. När du har bestämt dig, när du har gjort din övningssving. Ju snabbare vi kan få iväg bollen, utan nödvändigtvis stressa, men ju fler moment vi kan skala bort, ju snabbare kommer det här gå för oss. Lära oss bli någorlunda bekväma i det här och också bli betydligt jämnare. Så mitt snabbaste tips är att du ska gå snabbare när du ska slå för att hjälpa dig att slå bättre golfslag. Prova det, tack så mycket för att du tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.